när det håller på att hända, då är det ju oerhört viktigt att ingen jävel släpper fokus. Jag tänkte, är du dum i huvudet? Släpp ut den bara, så får vi ju vila lite. Trots att man är jävligt trött så ska man orka. Jag ville att han skulle blåsa av matchen helt enkelt. Alltså känslan när man tänker tillbaka är ju fantastisk. Det är såklart oerhört stort och det största jag har upplevt när det handlar om idrott.